Shalom. Frid. Wow. Thank you so much for your welcome. Tack för att ni hälsar mig välkommen. It's such a joy and a blessing for me to be here with you. Det är en så stor glädje och välsignelse för mig att vara här med er. Thank you so much, Andreas, for inviting me a couple of years ago, maybe. Tack Andreas för att du bjöd in mig. I didn't know what would be happening. We didn't know about COVID. Visste inte vad som skulle hända. Hur var det med covid? But like you, I'm really just rejoicing in being with people face to face. Precis som er så tycker jag glädjer mig väldigt att vara tillsammans med människor. Ansikte till ansikte. Some of you I know a little already. Några av er känner jag redan lite grann. And others I have yet to meet. Och andra har jag inte hälsat på ännu. But I do very much hope that I'll be able to sit and get to meet with every one of you while I'm here. Jag hoppas verkligen att jag kan få möjligheten att sätta mig ner och möta var och en av er medan jag är här. And I want to thank you for giving me the privilege and opportunity of sharing with you. Jag vill tacka er för möjligheten ni har gett mig att dela med mig. But I'm here to learn from you. Men jag är här för att lära av er. And if anybody here is a teacher, you know that you learn more from your students than they do from you. Om någon av er är lärare så vet ni att läraren lär sig mer av sina elever än eleverna av läraren. I'm learning a lot already. Jag har redan lärt mig mycket. And my prayer and my hope is that I will be a blessing to you. Min bön och mitt hopp är att jag ska vara en välsignelse för er. But I don't know you yet. Men jag känner er inte ännu. So I'm going to be sharing my story this evening. Så jag ska dela min historia med er. But I do hope you will be free to share with me your stories over the next few Men jag days. hoppas ni ska känna er fria att dela er historia med mig de nästa dagarna. I would like to know, what is it that God has done to give you a love for my people? Jag vill veta vad Gud har gjort med er för att ge en kärlek till mitt folk. And how are you sharing that and passing that on to others? Och hur ni delar och ger det vidare till andra. And I'm sure that we'll have plenty of discussion and questions. Och jag är säker på att vi kommer ha många samtal och diskussioner. And please feel free to help me find the right level for my answers. Och var så snälla och hjälp mig att hitta rätt nivå på mina svar. But right now my task is to share how I became a believer in Jesus. Just nu så är min uppgift att dela med er hur jag blev en Jesus-troende. Everyone has a story. Alla har en historia. The title of a book I read recently. Detta är titeln på en bok som jag just har läst. Everyone has a story. Alla har en historia. But not everyone thinks they have a story. Men inte alla tror att de har en historia. But some are written in books and others are confined in hearts. Några är nedskrivna i böcker och andra är gömda i hjärtat. And I find that listening and asking good questions helps us to know and share our stories. Och jag har kommit fram till att ställa frågor hjälper oss att dela historien. Our stories help us to see who we are. Våra historier hjälper oss att se vem vi är. And it gives us our sense of identity. Who am I? Och ger oss en känsla av identitet. Vem är jag? It helps me answer the question, where do I belong? Where do I fit? Det hjälper oss att svara på frågan vem tillhör jag och var passar jag in? And it shows me how I belong within the body of the Messiah. Och det visar hur tillhör jag Messias kropp. Here am I, a nice Jewish boy from London, England. Och här är jag, en trevlig judisk pojke från London i England. Sharing with my brothers and sisters here in Sweden. Och delar med mina bröder och systrar här i Sverige. How did I get to be here? Hur hamnade jag här? I hope I'm here for the same reason that you're here. Jag hoppas jag är här av samma skäl som ni. Because God has called me and shown me his love. För Gud har kallat mig och visat mig sin kärlek. And given me a purpose. Och gett mig ett syfte. Where do I make a difference? Var utgör jag en skillnad? And what is my contribution to the world? Vad är mitt bidrag till världen? And maybe as I share my story, Och kanske medan jag delar min historia,
you will be thinking about your story. så kanske ni tänker på er historia. And what is your identity? Och vad är din identitet? Your sense of belonging. Din uppfattning om vad du And your tillhör. sense of purpose. Och ditt syfte och mål med livet. I share my story because I want my story to be part of two other stories. Jag delar min historia för att jag vill att min historia ska vara en del av två andra historier. I want to bring my story together with God's story. Jag vill att min historia ska höra ihop med Guds historia. That's the most important story. Det är den viktigaste historien. And then I want to be able to relate my story and God's story to my neighbor's story. Och så vill jag att min berättelse och Guds berättelse ska relatera till min grannes medmänniskas They historia. might not have met God already. Kanske inte de har mött Gud ännu. By bringing stories together, I find that we meet God. Genom att föra berättelser och historier tillsammans. So let me tell my story. Så då ska jag berätta min historia. Are you understanding the translation okay? Förstår ni översättningen? A little English okay? Hands up if you understand English. Yeah. I will make it not too difficult. Jag ska inte göra det för svårt. I will try. So I'm going to tell my story as if it was a Hollywood movie. Jag ska berätta min historia så som om det hade varit en Hollywoodfilm. And you know, if you wanted to make a Hollywood movie of your life, Och ni vet om man ska göra en Hollywoodfilm av livet. do you have Hollywood movies here? Har ni Hollywoodfilmer här? Who would be the star? Maybe Tom Cruise would ring me up. Vem är stjärnan? Är det Tom Cruise? Or Robert De Niro. Robert De Niro. I don't take myself too seriously. Jag tar inte mig själv alldeles. They say we want to make a movie of your life. Vi ska göra en film om ditt liv. Give me the elevator pitch. Ge de topppunkterna i livet. Storyboard your life. Tell it in a series of pictures. Berätta ditt liv i en rad med bilder. So I'm going to give you 3 parts to my story. Jag ska ge 3 delar av min berättelse. The first part, I begin with God. Den första delen börjar med Gud. When did my story begin? När började min berättelse? It begins with God. Det börjar med Gud. My family beginnings go back at least to Abraham. Min familjeberättelsehistoria, den går tillbaka åtminstone till Abraham. It's not just my personal biography I'm sharing. Det är inte bara min personliga biografi. It's the whole Bible. Det är hela Bibeln. And I'm going to refer to this now because in the days to come I will also expect that we are familiar with this big story. Och jag refererar till det nu för att de senare kvällarna också så The whole förutsätter jag att vi story känner till hela den in stora 6 storyn. acts. Här är en berättelse i 6 akter. 15 scenes 15 scener in 10 minutes. på 10 minuter. A short version of the whole of the Bible story. En kort historia av hela bibelberättelsen. Part 1. Del 1. Part 2. Del 2. The history of my people. Historia, mitt folks historia. Part 3. How did Richard Harvey become a disciple of Rabbi Jesus? Del 3. Hur kom Richard Harvey till att bli en lärjunge till Rabbi Jesus? So if you'd like the PowerPoints, I will send these to you or make them available. Om ni tycker om mina powerpointer så ska jag göra dem tillgängliga för er. But I want you to see this as the background to my personal story. Men jag vill att ni ska se detta som en bakgrund till min personliga berättelse. In the beginning God made the heavens and the earth. I begynnelsen skapade Gud himmel och jord. God creates a place suitable for life where humans made in his image can live under his rule and blessing. Gud skapade en bra värld där människor kunde leva under hans välde och And välsignelse. your purpose and mine is to enjoy life responsibly. Och mitt syfte och ert syfte är att utleva Guds liv. But it all goes wrong. Och så är det något som blir fel. We eat Vi an åt apple ett äpple or some other fruit. eller någon annan frukt. The rabbis can't quite decide what it is. Rabbinerna klarar inte att It doesn't bestämma sig really vad det är. matter. Och det spelar ingen roll. Sin enters the world when Adam and Eve ate a piece of fruit from the one forbidden tree in the Garden of Eden. Synden kom in i världen när Adam och Eva åt en fruktbit. And from Genesis 2 onwards, if you want to read the Och text, från, you can translate easier. Yeah. Och från It första gets Mosebok 2 worse and worse. så blir det värre och Oh, värre. no. Oh, well. Yeah, or you can see it from here. Oh, you have it. I'm not going to read the verses now, but very good. Yeah. So it gets worse and worse. Och så blir det värre och värre. The generations and the consequences of sin. Generationerna och konsekvenserna av synden. Act 2.
Act 3. Akt 3. God so loved the world Gud älskade världen så mycket that he called Abraham, att han kallade Abraham. my great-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 grandfather. Gammal farfar. About 40 generations. 40 generationer. A family tree is used to represent the family of God that he chooses to work through and eventually bless the entire world. En släkttavla som representerar hur Gud valde att rädda världen. The 4 people on the tree, Abraham, Isaac and Jacob, have a purpose. Abraham, Isak och Jakob, de första i släkttavlan, de har Jacob and Joseph. To travel with hope. Att resa med hopp. Act 3, scene 2, Moses Akt 3, scen 2, Mose. brings us out of slavery in Egypt, Han tar ut oss från slaveriet i Egypten. parting the waters of the Red Sea, Delar vattnet i Röda havet. coming to Sinai Och kommer till Sinai. and receiving the Torah. Och får Torah. Act 3, scene 3, Akt waiting 3, scen 3. 40 years. Vänta i 40 år. The line wanders randomly around the page until it ends at a tombstone, which represents the death of the unbelieving generation. Linjen virrar sig framåt ända till en gravsten som betyder döden. Our purpose is to learn to rely on God. Vårt syfte är att lära oss att lita på Gud. Are you with me as I'm going quickly through the storyboard? Är ni med på den här Part korta one. historieskildringen? The promised land. Det lovade landet. Act 3 is the longest scene. Akt 3 är den längsta. Like any opera, it all happens in Act 3. Det är som överallt i varje opera. Det The händer i walls akt 3. of Jericho mark the first town the children of Israel conquered as they reclaimed the promised land. Jerikos murar markerar det första hindret när Israels folk erövrade landet. Our purpose is to live in peace, security and with justice. Vårt syfte är att leva i fred, säkerhet och med rättfärdighet. But it goes round and round in circles. Men det går runt och runt i cirklar. The 2 arrows create a never-ending circle representing the children of Israel turning to God and then away from God over and over again. De 2 pilarna representerar hur Israels barn vänder sig till Gud och faller ifrån från Gud. But the purpose is to learn from history. Målet är att lära av historien. History repeats itself. Historien repeteras. It has to. Den måste No one listens. Ingen lyssnar. History repeats itself. Historien It has to. repeterar sig. Det måste det. No one listens. Ingen lyssnar. History, I said it already. Ja, jag har redan sagt det. Act 3, scene 6, the kings. Scen 6, kungarna. Saul, David, Solomon. Saul, David och Shalom. The crown represents the kings the people asked God to give them. Kronan representerar kungarna som folket bad Gud om att ge dem. But the megaphone represents the prophets sent to warn the people and call them back to God. Representerar profeterna som skulle kalla på folket och varna dem. Do we choose our way or God's way? Väljer vi vår väg eller Guds väg? Consequences, we go into exile. Konsekvensen, vi går i exil. The sad face with tears is used to represent the tragic consequences of sin. Det ledsna ansiktet med tårarna representerar And the megaphone med shows synden. that the prophets continue to plead with the people to turn back to Och God. megafonen representerar profeterna som We manar folket till att komma tillbaka till Gud. Our purpose is to reflect, to repent, to return. Vårt syfte är att reflektera, att This omvända oss. is all part of my family history. Det här är min familjehistoria. And yours too. Och er också. So I'm just going to get through it. But amazingly, God brings us back. Det är förvånansvärt att Gud tar oss And the tillbaka. U-turn shows that God brought his people out of exile and back to their land. Och den U-svängen betyder att Gud tog folket tillbaka från exil, tillbaka till landet. Again, the prophet spoke, which is represented by the megaphone. Och profeterna fortsätter att prata, representerat av megafonen. Our purpose is to receive God's forgiveness and restoration. Vårt syfte är att ta emot Guds förlåtelse och återupprättande. And then the next scene, Nästa if you scen. know anything about Jewish people, we're not silent. Om ni vet någonting om det judiska folket så är vi inte tysta. But 400 years of waiting 400 år med väntan. between the end of the Hebrew Bible and the beginning of the New Testament. Mellan slutet av den hebreiska bibeln och början av Nya testamentet. We form the synagogue.
Vi utformade We synagogan. codify the law. Vi kodifierade lagen. We produce the intertestamental literature. Vi producerade den mellantestatmentliga litteraturen. Waiting and watching. Väntade och såg. That's the first 5,000 years. Det här är de första 5000 åren. And then we go into the New Testament. Och så går vi till Nya testamentet. Jesus and the 4 books represent the 4 Gospels, Matthew, Mark, Luke and John. Jesus och de 4 böckerna representerar de 4 evangelierna, Matteus, Markus, Lukas och Johannes. The cross on the cover reminds us that these are the books that tell us about the life and death and resurrection of the Messiah, Yeshua. Korset på omslaget representerar Jesu liv, död och uppståndelse. Act 4, scene 1, scene 2. Scen 2. Oh no, scene, yeah, Act 4, yeah, Act 5, scene 1. The Femte Holy akt. Spirit comes. Den helige ande kommer. And since Jesus' death and resurrection, the Holy Spirit now comes to live inside all who believe. Efter Jesu död och uppståndelse så kommer den helige ande att bo i alla som tror. We say that he is living in our hearts. Vi säger att han lever i våra hjärtan. The lines represent his power that now works in us and through us. Linjerna representerar kraften som bor i oss och Our verkar i oss. purpose is to receive his power. Vårt syfte är att ta emot denna kraft. And Act 5, scene 2, we go and make disciples. Och scen 2 är att vi går ut och gör lärjungar. We're to tell others about Yeshua and help them become his disciples. Vi ska berätta om Jeshua för andra och hjälpa dem till att Then bli hans they are lärjungar. to tell others about Så att Jesus de kan berätta för andra om Jesus. and help them become his Och disciples. hjälpa dem till att bli hans lärjungar. Go and tell. Gå och berätta. Use words if necessary. Använd ord om det är nödvändigt. Act 5 is now Act 6. Akt 6. A complete second creation, a new creation. En komplett ny skapelse. The world with the number 2, Värld nummer 2. representing the new earth and the new heaven that God will create in the future when Yeshua comes again. Den nya himlen, den nya jorden som Gud ska skapa. The best is yet Jeshua to kommer come. tillbaka. Det bästa återstår. 10 minutes, 10 minuter. 15 scenes, 15 the scener. whole Bible. Hela Bibeln. Can you remember it? Kan ni komma ihåg den? Show your neighbor. Visa It's den a för drama er. in 6 acts. Det är ett drama i 6 akter. Creation, Skapelse. fall, Fall. Israel, Israel. Jesus, Jesus. church, Kyrkan. and the new creation. Den nya skapelsen. Part 1 of my story. Del 1 av min berättelse. Part 2, Del 2. my people. Mitt folk. We have long memories. Vi har ett långt minne. We go back thousands of Vi years. går tillbaka tusentals år. I'm not going to go through all this, don't worry. I Jag might ska inte gå come igenom out allt det tomorrow. här. Var inte bekymrad. But these periods, according to historian Paul Johnson, De här perioderna är enligt historikern Paul Johnson. summarize the experience of the Jewish people. De sammanfattar perioderna i det judiska. We've done the first 2 and we now come to the rabbinic period, rabbinism, Vi har gjort de 2 första och så nu har vi kommit till den 3:e perioden, rabbinska tiden. 500 before the Common Era 500 år före vår tidsräkning. to 500 or so after the death and resurrection of Till Jesus, 500 år eller så efter Jesu död och uppståndelse. are scattering among the nations, Vi är utspridda bland folken. even to Sweden. Till och med till Sverige. We've been scattered all over the place. Vi har blivit utspridda överallt. And then we come to emancipation. We're given freedom and civil rights and can pursue education. Och så upplever vi att bli fria, att vi får medborgarrättigheter. And then we come after the Second World War to postmodernity. Och så kommer vi till, efter det andra världskriget till postmodernismen. All on one page. Allt på en sida. Thousands of years of history. Tusentals år med historia. But you say, what about Richard Harvey? Men vad handlar Richard Harvey om? I've taken 12 minutes so far. Is that Jag okay? har tagit 12 minuter så långt. I'll talk about my ancestors. Jag har pratat om mina förfäder. This is my Jenny.com ancestry, one small part of it. Det här är min släkttavla, en liten del av det. So Richard Harvey is the son of Anthony Harvey, Richard Harvey är son av Anthony Harvey. son of Sidney Harvey, son of Richard Son of Hurston, son of Sidney. Moses Hurston, son of Solomon Hurston, all the way back to Bathsheba and Basevi in 1475. Ända tillbaka till Batsheva och Batsevi 1475. And it goes even further than that, Och but det I går thought längre I'd bak stop till det. there for the Men moment. jag stannar där just nu. What do I do as a Jewish disciple of Jesus when I know that my family history goes back so far? Vad gör jag som en
judisk lärjung av Jesus när jag vet att min historia går så långt tillbaka. I see it as a gift Jag ser det som en gåva and a calling och en kallelse and a responsibility. och ett ansvar. I didn't choose to be born Jewish. Jag har inte valt att I födas. couldn't choose my parents. Jag kunde inte välja mina föräldrar. But they're Jewish all the way back. Men de är judiska hela vägen tillbaka. And here's one of my relatives. I found out just by chance. I was writing a book on Martin Luther. Och det här är en av mina släktingar. Bara helt kom på dem. Jag skrev en bok om Martin Luther. And I found that Martin Luther refused to meet with my great cousin's uncle or something like that. Och jag kom fram till att Martin Luther han vägrade att träffa min gammal Jossel of Rosheim. Jossel Rosheim. Who wrote to him asking for protection. Och skrev till honom och frågade om man kunde skydda honom. And Luther refused to meet with him. Och Luther vägrade träffa honom. When I get to heaven I'm going to talk to Martin Luther and Jossel and we're going to have a big party together. Och när jag kommer till himlen ska jag prata med Martin Luther och Jossel och så ska vi ha en stor fest tillsammans. Och Luther han kommer omvända sig. And we will have forgiveness and Och vi reconciliation. ska ha förlåtelse och försoning. But I can't go back. I've written about it in my book. It's on the bookstall. Men jag har skrivit om det i min bok. Den står i bok vid bokbordet. But now I come to my more immediate family, part Nu ska jag komma 3. till min mera omedelbara familjen i min närhet. My family on my father's side are from Germany. Min familj på min pappas sida är från Tyskland. But as you can tell from my good English accent, I'm third generation English. Så på min accent så kan ni märka att jag är tredje generation But I engelsk. often think I'm more German than English. Men jag tänker ofta att jag är mer tysk än engelsk. The Hirschland family came from Westphalia in 1766. Hirschland-familjen kom från Westfalen 1766. And my great-grandfather was Salomon Hirschland. Det var en gammal farfar Salomon Hirschland. And Moses Hirschland was my great-grandfather. Och så Mose Hirschland. And Simon Hirschland was the banker and trader. Och Simon Hirschland han var en bankman och en affärsman. Moses Hirschland was the first of his family to get a proper, good secular education. Moses Hirschland han var den första i sin familj som fick en bra, god sekulär utbildning. And he was also private doctor to Alfred Krupp. Do you know Krupp's Industrials? Och han var knutet samman med Alfred Krupp. The Krupp family made lots of technology. I'm sure my technological friend knows them. De gjorde många teknologiska nyvinningar. And they also made Zyklon gas, which was used in the concentration camps to kill the Jewish people. Cyklongas som användes i koncentrationslägren för att döda det judiska folket. And Moses Hirschland was the private doctor. Och Mose Hirschland han var en privatdoktor. And the family, that's my great-grandfather Richard Hirschland. Det är min gammelfarfar Richard Hirschland. I'm named after him, Richard Harvey. Jag kallade efter honom Richard Harvey. And they lived in the family house. De bodde i familjens hus. And this was the family bank. Och det här var familjens bank. If you go to Essen in Germany now, it's a department store. Om du åker till Essen i Tyskland så är det en en affär. Clothing store. Big Klädesaffär. Yeah. And all we have now is a public square. Och allt vi har nu är ett torg. Hirschlandplatz. Place of Hirschland. Hirschlandplatz. And we even have an underground station. Vi har också en tunnelbanestation. Now I would prefer a bank and a house. Jag skulle ha föredragit en bank och ett hus. But an underground station's very nice. Men en tunnelbanestation är väldigt trevlig också. Please forgive my bad humor. Förlåt min dåliga humor. It's not because I'm Jewish. Det är inte för att jag är judisk. It's not because I'm British. Det är inte för att jag är brittisk. I just like bad jokes. Jag bara tycker om dåliga So skämt. if you know any good jokes, please tell me. Om ni kan ha bra skämt så berätta dem för mig. So my great-grandfather came to England, to London in the 1880s. Min gammelfarfar kom till England på 1880-talet. They gave money for the building of the synagogue in Essen in Germany. Och de gav pengar till att bygga synagogan i Essen i Tyskland. On the wall of the synagogue you can see the list of people who gave money. Brothers Hirschland, London. På listan så kan ni se vem som har gett pengar till synagogan och det är bröderna Hirschland i Tyskland. So they came out of Germany. Och de kom ut ur Tyskland. But in 1938, the night of broken glass, the synagogue was burned. 1938 på kristallnatten då brändes synagogan. And if my family hadn't come out, they would have been put to death.
Och hade inte min familj kommit ut så hade de dödats. One of my great uncles was Albert Hirschland. En av mina farbröder var Albert Hirschland. And the Nazi propaganda, the Stürmer, the paper, published a whole 16-page article about his trial. Albert Hirschland, han... No, you don't need to. Yeah, carry on. Stürmer, den nazistpropagandan publicerade 16 sidor om rättegången mot honom. He was accused of racial defilement. Han var anklagad för att smutsa ner rasen. And sent to a concentration camp and murdered. Och skickades till koncentrationsläger. This is part of my family history. Detta är min familjeberättelse. Part of who I am. Det är en del av vem jag är. But my family came to London, Min familj kom till London. My grandfather Sidney Hirschland changed his name. Och min farfar Sidney Hirschland. He was told, you've got a name that sounds German and Jewish, change it. Du har ett namn som låter tyskt och judiskt, det bytte. So it became English, Harvey. Så det blev engelskt, Harvey. Harvey's Bristol Cream Sherry. Harvey, Bristol. It's a drink. Ja, det är en drink. Do you have sherry? Sherry, ja. It's famous English drink. Would you like a glass of sherry? Vill du ha ett glas med sherry? No relation. Jag har ingen I don't really like sherry. Jag tycker inte så mycket om sherry. But my father was born Anthony Adolf Hirschland. Min pappa föddes som Anthony Adolf Hirschland. Adolf was a popular boy's name until Adolf Hitler came along. Adolf var ett populärt pojknamn ända tills Adolf Hitler kom. And so they changed his name, and I'm named after Richard Hirschland and Simon Hirschland. De bytte hans namn, så jag är uppkallad efter Richard och Simon. That's my parents. Det är mina föräldrar. My father's name was changed in 1938, just before the war. Min pappas namn byttes 1938, precis innan kriget. And he dropped the name Hirschland and he dropped the name Harvey. Han He got rid of the name. övergav namnet Hirschland och Harvey. Are you with me so far? Är ni med mig så långt? Part 2.5. Del 2,5. That's my mother. Det är min mamma. And my her grandfather, Edward Weiss. Och hennes farfar, Edward Weiss. Born Elias Weiss in Tarnów in Poland. Han föddes som Elias Weiss i Tarnów i Polen. I went into the house where he was born. Jag har besökt huset där han föddes. I said, can I have the house back? Kan jag få huset tillbaka? And they said no, but they gave me a free ice cream. De sa nej, men de gav mig en gratis glass. Tarnów was a wonderful place for Jewish people. Tarnów var en väldigt underbar plats för judiska The människor. Poland was Poliana. God is there for hundreds of years. Polen var ett land för Gud är där. But 10,000 of the citizens of Tarnów, 25,000 were all deported and murdered. 25 000 judar från Tarnów deporterades och dödades. I'm still trying to find out what happened to his 3 sisters and 2 or 3 brothers. Jag försöker fortfarande ta reda på vad som hände med honom och hans 3 systrar och 2 bröder. But Elias came to England and he took on an English name, Edward. Elias kom till England och tog ett engelskt namn, Edward. The name of the king. Kungens namn. And he reinvented himself. Så han återuppfann sig själv. As an English gentleman. Som en engelsk gentleman. And that's what we tend to do as Jewish people. Och det är det som vi tenderar att göra som judiska. And our history is a long history. Och vår historia är lång. So I was brought up in the liberal synagogue. Jag växte upp i en liberal synagoga. My cousin is now the head rabbi of the liberal synagogues in the UK. Min kusin är huvudrabbin i den liberala synagogan. I became a believer in Jesus in 1974. Jag kom till tro på Jesus 1974. Founding member of the London Messianic Congregation in 79. Har grundat London Messianska församling 79. Met my wonderful wife who agreed to marry me in 1987. Mötte min underbara fru som gick med på att gifta sig med mig 87. 2 children and 3 grandchildren. 2 barn och 3 barnbarn. So this is where Tom Cruise gets interested. Och det är nu Tom Cruise blir intresserad. Tell me the story in the elevator pitch. Berätta historien för mig med 12 scenes. 12 scener. Are you enjoying this, by the way? Tycker ni det här var bra? Well, if they make a Hollywood movie, you'll all be in it. Om de gör en Hollywoodfilm. I don't think they will.
How did God come into my life? Hur kom Gud in i mitt liv? Well, I begin with my birth. Det började med min födelse. I wasn't baptized, I was circumcised. Jag döptes inte, jag omskars. A family friend who fought in the Israeli War of Independence, Dr. Steen, did my circumcision. En familj som kämpade i Israels befrielsekrig gjorde omskärelsen. Me and my 3 brothers, we were all circumcised. Jag och mina 3 bröder blev omskurna allihopa. It didn't hurt a bit, I don't remember any of it. Det gjorde inte ont, jag kommer inte ihåg någonting. My mother was probably very worried. Min mamma var säkert väldigt orolig. But by the time of my bar mitzvah, I didn't believe in God. Men när det var tid för bar mitzvah så trodde inte jag på Gud. And I said to my parents, I don't want to go through this service, Jag sa till mina föräldrar, jag vill inte gå igenom det här. where you say the blessing over reading the Torah. När man ska välsigna för att läsa Torah. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam noten Torah. Välsigna vare du, Herre Gud, som ger Torah. I didn't believe in God. Jag trodde inte på Gud. My parents were very tolerant. Mina föräldrar var väldigt toleranta. You don't want a party, you don't want the presents, Vill du inte ha fest? Vill du inte ha presenter? you find your own path. Ja, då får du hitta din egen väg då. I began searching, Så jag började leta reading, och läste, arguing. diskuterade. If you're my friend, I will respect you enough to argue with you. Om du är min vän så ska jag respektera dig tillräckligt till att But diskutera I'm med dig. told that Swedish people don't like to argue. Men jag har hört att svenskar inte tycker om att diskutera. So help me to step in your culture, Så hjälp mig att komma in i er kultur. but please feel free to step into my culture. Men känner också frihet att komma in i min kultur. In Jewish life, arguments are a sign of friendship, I judiskt liv så är diskussioner ett tecken på vänskap. a sign of intimacy, Ett tecken på intimitet. a sign of respect. Ett tecken på respekt. But in our arguments, we should never lose our sense of humor. Men i våra diskussioner ska vi aldrig förlora vår humor. And we should always show charity to the other person's view. Vi ska alltid vara vänliga och generösa mot andra människors And we åsikter. should know what they think better than they do. Och vi ska veta vad de tänker bättre än vad de gör själva. So in Jewish life, we have what's called arguments for the sake of heaven. Så i judiskt liv har vi det som kallas diskussioner för himlens skull. And here we're having some discussions for the sake of heaven. Och här diskuterar vi för himlens So I was arguing with my 2 friends, Så Simon jag and Michael. diskuterade med mina 2 vänner. 3 years I tried to prove them wrong. I 3 år försökte jag bevisa att de hade fel. The more that I tried to prove them wrong, the more I saw that they were probably right. Ju mer jag försökte överbevisa dem att de hade fel, desto mer insåg jag att de hade nog rätt. And when it came to the evidence for Jesus, Och när det kom till bevisen om Jesus they asked me, what do you think happened when Jesus died on the så cross? frågade de mig, vad tror du hände när Jesus dog på korset? And why were the disciples so transformed that first Easter weekend? Och varför blev lärjungarna så förvandlade den första påskveckan? And I had an experience, I can only now describe it as a vision. Och jag hade en upplevelse och nu kan jag bara beskriva det som en syn. I saw an empty tomb, Jag såg en tom grav. and I realized that Jesus had risen from the dead. Och jag insåg att Jesus har uppstått från de döda. Oj, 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 oj. oj, oj. I said to them, perhaps you're right. Jag sa till dem, kanske ni har rätt. Perhaps Jesus did rise from the dead. Kanske stod Jesus upp från de döda. But I'm Jewish, we're not supposed to believe that. Men jag är ju judisk så vi ska ju inte tro på sånt. But I couldn't deny what God had shown me. Men jag kunde inte förneka vad Gud hade visat. And shortly after, I had to get down on my knees. Och kort därefter behövde jag gå ner på mina knän. And in tears, I asked God to forgive me my sin. Och med tårar bad jag Gud om att förlåta min synd. And I asked Jesus, Yeshua, to come into my life as my Messiah, Och jag bad Jeshua om att komma in i mitt liv som Messias. who died on the cross for my sin. Som dog på korset för mina synder. And I began to follow him. Och jag började följa honom. I said to a friend at the time, Jag sa till en vän. but I'm Jewish, what does that mean? Men jag är judisk, vad betyder det? He said, that's a gift that God has given you. Det är en gåva som Gud har gett dig. As you grow as a disciple, you will discover more what that means. När du växer som lärjunge ska du upptäcka mer om vad det betyder. So here I am asking a basic question for my purpose in life. What does it mean to be fully Jewish,
and fully believing in Jesus. Så här är jag och ställer just den frågan som är viktig för mitt liv, syftet med mitt liv. Vad betyder det att vara helt judisk och helt lärjunge till Jesus? I went on to be baptized. Jag gick vidare och döptes. And people say, well, how were you baptized? Och hur döptes du? I've done most of them. Jag har gjort de flesta. I wasn't baptized as a baby, I was circumcised. Jag blev inte döpt som barn, jag blev omskuren. I've been sprinkled by the Anglicans. Jag har fått bestänkning av anglikanerna. Baptized in the Holy Spirit by the charismatics. Döpt i den heliga ande av karismatikerna. Immersed in a messianic mikveh, a messianic Jewish baptism service. Nedsänkt i en messiansk mikva. The writer of Hebrews says, I do not need to instruct you about baptisms, litroses, in the plural. Författaren i Hebreerbrevet säger att jag ska inte lära upp er om dop i plural. But I'm still asking questions. Can you be Jewish and be a Christian? Jag ställer fortfarande frågan, kan du bli judisk och vara en kristen? And so when my father came to pick me up from school one day. Min pappa kom för att hämta mig från skolan idag. And I said, Dad, och jag sa, pappa, I'm thinking of going to a church. Jag tänker på att gå till en kyrka. I didn't know how he'd react. Jag visste inte hur han skulle reagera. And he said, oh, that's funny. Ja, det är roligt. So was I. Det gjorde jag också. He too began to come to our local church. Han började också gå i vår lokala kyrka. He too became a believer in Yeshua. Han också hade kommit att tro på Yeshua. So did one of my brothers. Och en av mina bröder också. So did my grandfather at the age of 78. När han var 78. I don't think it was me. I just think God started moving in my family. Jag tror inte det var jag. Bara Gud började beröra vår familj. My mother stayed agnostic. Min mamma fortsatte som agnostiker. My grandmother was always sympathetic. Min farmor var alltid sympatisk. Here am I, a Jewish believer in Jesus. Här är jag, en judisk Jesus-troende. And there's my cousin, a rabbi in a Reform synagogue. Där är min kusin i en reformsynagoga. And she said, I know one of you is right, but I don't know which one. Jag vet att en av er har rätt, men jag vet inte vem. So I'm from a very typically British, German, Jewish family with lots of 2 Jews, 3 opinions. Jag är från en judisk, tysk, brittisk familj som är helt typisk. Där det finns 2 judar, finns det 3 åsikter. They think I'm a bit crazy, but I am a bit crazy. That's okay. De tycker att jag är lite konstig, men jag är lite konstig. But I begin in ministry. Men jag började i tjänst. And my Jewish friends were saying, forget this Jesus business. Och mina judiska vänner sa, glöm det här Jesus-grejerna. Come back to the synagogue. Kom tillbaka till synagogan. Be a nice Jewish boy. En snäll judisk pojke. And my Christian friends, Mina kristna vänner. I heard them saying, now that you've become a Christian, you're no longer a Jew. Jag hörde att de sa, nu när du har blivit kristen så är du inte jude längre. The old has passed, the new has come. Det gamla är förbi och det nya har kommit. That's enough to give you an identity crisis. Det är tillräckligt för att ge dig en identitetskris. It's normal for us as Jewish disciples of Jesus. Det är normalt för oss judiska lärjungar av Jesus. And then you come to see it's not just my personal identity crisis. Så kan du se, det är inte bara min personliga identitetskris. It's the conflict for 2000 years between Jews and Christians. Det är konflikten, den 2000 år långa konflikten mellan judar och who don't really know each other. Som egentligen inte känner varandra. Or talk to each other. Och inte pratar med varandra. Or like each other. Och inte tycker om varandra. I'm sure that's not anyone here. Men det är ju ingen av er här. But I then got involved in the Messianic movement. Jag blev involverad i den messianska rörelsen. And became something of an evangelist and church planter. Jag blev evangelist och församlingsplanterare. And a Messianic Jewish wedding, my dear wife. I think Tom Cruise would want to do this a bit more romantic. Yeah. När vi gifte oss i en messiansk bröllop, jag tror Tom Cruise, han skulle ha gjort det här lite mer romantiskt. We had a Messianic Jewish wedding under a huppah, Jewish bridal canopy. En messiansk judisk bröllop med chuppah, med baldakin. All my family came, they loved it. Hela min familj kom, de tyckte väldigt mycket om det. And then babies. Och så bebisar. My 2 children, Rebecca and Joshua. Rebecca och Joshua. And then I came back to college and Linda was there. Kom tillbaka till back to Bible College. Bibelskolan. Yeah.
If you want to know what you don't know, try teaching it to others. Om du vill veta det du inte kan så försök att lära ut det till andra. But here was a group of young men and women going from every nation to every nation. Här var en grupp med män och kvinnor som kom från alla nationer till alla nationer. And it was a great place for me to model the Sabbath. Och det var ett bra ställe för mig att modellera sabbaten. Because the only way to rest is to do it. Det enda sättet att vila är att göra det. And then I began to do some bigger projects. I wrote my PhD. Så började jag göra några större projekt, skrev min doktorgrad. And started going a bit more backwards and forwards to Israel. Jag började åka lite mer fram och tillbaka till Israel. And getting involved in Israel-Palestinian reconciliation. Och engagerade mig i Israel-Palestina-försoning. And if you think Israeli-Palestinian reconciliation is hard, try meeting with the Roman Catholics. Om ni tror att Israel-Palestina-försoning är svårt så This is a försök bad att joke, möta by the way. katolska kyrkan. Det var But I was invited to be part of a Roman Catholic Messianic Jewish dialogue group. Jag har bjöds in att delta i en romersk-katolsk messiansk judisk dialoggrupp. So I'm passionate about reconciliation. Så jag är passionerad för försoning. Even though I'm not the most reconciliatory of characters. Men jag är inte, min personlighetstyp är inte den mest försonande. But you get some joys. You get babies. Men nu har några glädjeämnen, barnens barn. 3 grandchildren. 3 barnbarn. And the best is yet to come. Och det bästa kommer fortfarande. Not just a new heavens and a new earth. Inte bara ny himmel och ny jord. But the restoration of Israel. Men Israels återupprättande. And the Jewish people. Och det judiska folket. So that's my story. Det är min berättelse. We have to find our story. Vi måste hitta vår berättelse. And our place in God's story. Och vår plats i Guds berättelse. And then we can find out what it really means to be a teacher. Och då kan vi komma fram till vad betyder det att vara en lärare. And a disciple. Och en lärjunge. So I think my story is one of not meaning to, but somehow becoming a disciple of Rabbi Yeshua. Så min berättelse den handlar om på något sätt att vara en lärjunge till Rabbi Yeshua. And I've learned that to be a good disciple, you have to be faithful, available and teachable. Och jag har lärt mig att för att vara en bra lärjunge så måste man vara trogen, tillgänglig och möjlig att undervisa. You have to have an integrity and a consistency in your character to be faithful. Man måste ha en integritet och en konsistens i personligheten för att vara trogen. You have to be willing to give your time and your energy to be available. Ge din tid och energi för att vara tillgänglig. And you have to learn from your mistakes. You have to be teachable. Lära av dina misstag. Att det ska vara möjligt att kunna korrigera dig. And the rabbis say, find yourself a teacher and find yourself a fellow disciple. Rabbinerna säger, hitta en lärare och hitta en gemensam lärjunge. My teacher is Rabbi Yeshua Hanotzri, Jesus of Nazareth. Min lärare är Rabbi Yeshua Nazareen. And I'm trying to do what Rabbi Ishmael said. Och jag försöker göra det som Rabbi Ishmael sa. One who studies Torah in order to teach is granted the ability to study and to teach. En som studerar Torah för att lära ut får möjligheten att studera. One who studies in order to do is granted the ability to study, to teach, to observe and to do. Och den som studerar för att handla får möjligheten att studera, att undervisa, att observera och att handla. Thank you for letting me share my story with you. Tack för att ni lät mig dela min berättelse med er. I don't think it'll be a Hollywood movie. Jag tror inte det ska bli en Hollywoodfilm. But I really want to begin with God's story. Men jag vill börja med Guds God berättelse. made you and I. Gud gjorde er. And he reveals himself through the scriptures. Och han uppenbarar sig genom skrifterna. And God put me in a family with a very long history. Och Gud satte mig in i en familj med en väldigt lång historia. And I treasure that. Och jag uppskattar det. And see it as a gift. Och ser det som en gåva. But I also long for my family to know the Messiah the way that I've come to know the Messiah. Men jag längtar också att min familj ska lära känna Messias på det sättet jag har lärt känna Messias. And the test of my story will be whether others can learn from my story and make that part of their story. Och testkriteriet på min historia om andra kan upptäcka Messias och lära av mitt liv.
So I'm so looking forward to sharing with you in these next few days. Jag ser väldigt fram till att dela mer med er de nästa dagarna. I hope that I will scratch where it itches. Jag hoppas jag ska klia, eller där det kliar. And that my contribution will be a blessing to you in your ministries and in your lives. Att mitt bidrag ska vara en välsignelse för er i er tjänst och i era liv. Thank you so much. Tack så mycket.